Jag står här med Felix Mägardsjel och först och främst så måste vi bara ta oss tillbaka till eftermatchen mot Karlskrona. Underbar seger. Hur känner du själv? Ja, det var ju en riktigt bra match. Och det är väl den standarden vi kan spela på också. Det var skönt vi kunde visa det framför hemmapubliken också. Men vart kom det ifrån? För de fyra senaste kan jag tycka att ni har sett rejält slitna, när det har gått tunt på folk och man tänker att nu är energin slut och så här kommer det se ut in mot jul, och sen så bara vips så kom ni ut som, jag vet inte vad, skållade råtta. Nej, men vi snackade väl ihop oss lite efter Södertälje-matchen att alla måste upp och bidra med. Att det kan inte bara vara en femma varje match, men alla måste upp om vi ska. Och vi vill ju, målet är ju att klättra tabellen såklart. Så då måste alla verkligen upp och det kommer vi ju gå, så det är skönt att vi kan visa för oss själva framför allt att vi kan spela på den här nivån. Ja, det här är ju din första allsvenska säsong. 3 mål, 9 assist hittills. Det är väl rätt hyfsat facit, hur tycker du själv? Ja, det är väl 3 mål, 10 assist, men nej, men det har väl gått. Det har gått lite, började ju jättebra och sen hade jag någon dipp på någon match på en rätt så lång period faktiskt, var det inte stämde alls. Nu känns det som man hittat tillbaka lite till det, så det har väl gått lite upp och ner för mig, men i det stora hela hade det väl gått helt okej. Ja, då känns det som att du inte riktigt har millimetrarna med dig. Ofta är du extremt nära att sätta dem, men de vill inte riktigt trilla dit. Hur ska du få millimetrarna med dig? Nej, men det är väl bara att gnugga på och fortsätta och jobba hårt och skapa lägen så kommer det. Det är inget jag är orolig över. Ja, du, igår kom du fri. Skulle väl säkert ha gjort mål och så blir du hakad så det blir straff. Nu satte ju Lukas den förvisso, men hade du velat lägga den själv? Ja, det är självklart att jag vill lägga den själv, men Lukas har ju visat han är riktigt bra på straff och det är självklart att han också ska, att han får lägga den. Men sen så bidrar du också även med annat. Men du är duktig på en av dem som verkligen bidrar fysiskt också. Igår fick du bland annat, såg jag, satt en open ice på Patrik Nevalainen. Var det extra skönt att det var just han? Ja, det var lite roligare just för han, men det känns som man måste, när man kommer från ettan och upp så måste man upp med det fysiska spelet. Det är det jag tycker är den stora skillnaden. Att folk är starka så, men jag har aldrig riktigt varit sån fysisk spelare, jag vet inte varför, det är just det. Men det känns som det är det i den femman spelar jag med två skickliga också, så det hjälper ju med det fysiska, absolut. Ja, du spelar ju med Emil Lundberg och Stefan Öhman och ni spelar nu, vad är det, 5-6 matcher i rad. Hur tycker du det känns? Jo, det känns jättebra. Det har ju blivit lite, Emil har fått sätta dit dem och vi har fått passa fram honom, även om Öhman också gjorde mål igår. Men det känns som vi klickar bra och förstår varandra ute och har ett bra passningsspel, så skapar mycket. Så det känns jättebra. Nu väntar match mot Asplöven. Dina tankar inför den? Jo, det är väl att försöka rida vidare på det här vi gjorde mot Karlskrona. Spelar vi som vi gjorde igår så tar vi ju 3 pinnar där uppe. Så det är bara in och göra samma jobb. Ja, ni tog dem där senast och då bröt ni en lång förlusttrend just mot Asplöven borta. Så att det är någonting som ni kanske också tar med er, att ni vet att ni kan vinna där. Ja, det är väl inget jag tänker på sådär, men det är väl bara att gå in, göra samma jobb och sen efter 60 minuter så står vi där med vinst. Och nu pratar vi med Stefan Öhman, så noterar vi också att det är inte bara ni som åker buss dit upp utan även en busslast med fans. Och hur kommer det kännas att ha med sig sånt i ryggen? Ja, men det är självklart alltid jättekul att det är fans. Det känns som det hjälper mycket, särskilt en sån bortamatch. Så ja, det uppskattas jävligt mycket. Ja, men det är bra. Då får vi hoppas att ni tillsammans med dem ser till att det blir 3 poäng hem till Umeå. Ja, det kommer vi att fixa. Tack ska du ha. Tack.